Bilen är helt nyren. Kolla Maria. Vad är det här för någonting? Ny stereo är borta. Varför är stereo borta? Den kanske är gömd. Den startar på första försöket! Jag hoppas det. Titta, titta, äkta gräsmatta här. Mamma! Ja? Centrifuget har supergas. Det är så bra det här. Kolla hur mycket produktion. Och så är det vattenledningar också. Hej, hej. Kan du släppa ner henne då? Honom är ni. Honom. Han vill inte vara buren tror jag. Varför finns det avgasrör? Kolla, så här mycket växer de. Och gurkor. Varför finns det avgasrör här inne? Tar den bort luften? Wow, vad cool! Avgasrör, jag vet inte. Men där, vad gör den? Det här är ett avgasrör. Det ser ut som paprika. Är det paprika sådär? Jag tror det. What? Eller en pumpa. Finns det också djur här borta? Vad är det? Sådana djur som skrämmer dig. Här finns det bin tror jag. Du nuggar inte det, för det blir orange. Eller, va? Du nuggar på vad? Lövren. Jag fick någonting på huvudet. Det är någon sorts skorsten här uppe. Nej. Nej. De är inte gjorda för det. De ska inte bäras. De har egna fötter. Oj, oj, oj. De har egna fötter faktiskt. Här är blött. Varför då? Försiktiga som... Santa bryr sig inte. Nej, för hon behöver inte så att äta fötterna. Va? Det är märket att det är kust i vin när vi på den här. Det är svarta händer, Maria. Men kolla. Kolla vilka rackare. Det är samma framtid. De där kan man äta. Var det gurkorna ställa? Det var gurkor kanske. Låt det. Vad ska bort? Vad ska bort? Det här blir sallad, det här blir efterrätt. Aha, det var inte så mycket efterrätt med andra ord. De där fåglarna har tydligen byggt ett nytt bo och de bajsar på bilarna. Maru, Jadi, kvartum är på maga. Marketing på magen, du ska jag skära att galera. Ni är inte. Hur mycket sålde han 6 kilo tomater för? 30 kronor. Svenska kronor? Mm. I Sverige kostar 1 kilo kanske 50 kronor. Varför är det så billigt här? För här betalar man inte skatt. Till kungen. Alltså jag trodde att naturen hade löst det här med trafiken bättre än människor. Men de här myrorna krockar ju hela tiden. Eller är det någonting de försöker säga? Vissa myror vänder nämligen när de blir krockade på. Strandlöpning igen. Jättejobbigt. Sista 500 meter. Vad ska du göra, Maria? Vlogga Lea. Vad ska vi göra? Vi ska shoppa lokalt, kan man säga. Idag är söndag. Idag är söndag. En dag är i juli. Ah, shit, tänk om det är stängt. Det var lite dumt. Vad menar du? Det är söndag. Ja. Och kanske är stängt där då. Vad är det för lokalt ställe du ska köpa på? Det är en lokal... Ja, men de är ju inte öppna såklart. De är inte öppna såklart. Nu filmar jag vidare här. Vi är ute och vandrar. Vi har varit i en skoaffär och här ska jag visa hur cykelbanor byggs i Bulgarien. Jo, till exempel. Så här har vi då ena sidan. Andra sidan är där borta. Och sen går de ihop där borta. Som tur är så står det pilar så att man inte åker fel. Men här får jag absolut inte vara för jag är ingen cyklist. Helt nu.
Man kan inte se det för du är grön och bladet är grönt. Allt är grönt. Uppmuskling. Jag sa ju det. Du förstör. Bara klossade på. Jag ser. Är de där? De är starka. Jag ser. Det här är inte 5 kilo. Det är bara klossade på vatten. Det här är inte 5 kilo. Det känns inte som 5 kilo för mig. Det känns som 7. Va? Är det 7? Jag tror det. Det här är det nya huset då. Som ingen har flyttat in i det här huset ännu. Om jag kastar en krona in i det där huset. Är jag tekniskt? Då får du tur. Är jag tekniskt sett? Den som hjälpte att köpa. Nej, du är den som har betalat mest för huset. Ja. Ja, det är. Vad ska vi göra idag? Stena le på skägg. Stena var det för skägg och du när ni äter ägg. Ja. Jag kommer få skägg för jag ska äta ägg. Så här är det va? Att vi ska åka till... Vi ska åka till Lofsdal för älget. Nej. Va? Vi är jättetidigt ute idag. Klockan är bara 10:30. Och idag ska vi nämligen göra 3 avancerade saker. Nej, vi ska göra 0. Handla leksaker. Nej, vi ska göra åka till noll. Landet och hämta en sup. Sup. Och den ska sen med till stranden. Och den ska användas där, eller hur Maria? Nej. Vi ska titta på den. Jag ska sova. Vi ska sitta på den. Vi har bajskorv i havet. Va? Lever inte. Okej, vi ska åka till den där affären där borta. Där kan man köpa jätte... Vart ska jag svänga av? Här eller? Va? Oh man. Jumbo. Missa affären. Var åker vi av då? Fråga mamma om jag fick den. En lampa kanske. Vad är det som ställer tåg här? Hon är vid penna. De är inte rädda lite där. Vi befinner oss i Arkutino, Bulgarien. Och här är monsterhettan, är här. Dödshettan. Det är säkert 25 grader kanske. Vi håller på att dör av köld. Titelsberget. Nej, värme. Nej, det ser jättevarmt här, Maria. Jo, eller jag är inte varmt. Det är mördarhettan. Det pratar man på nyheterna. Just det, jag är jättevarm. Jorden kokar. Kokpunkten numera i EU är 25 grader. Tack FN. Vi är vid kok. Om hur många minuter ska de gå? Var är mitt skjutvapen? Är det här? Just det där. Var är din? Min. Ja, jag ska använda den. Oschysst, Maria.
Nu har vi kommit till den... Du måste tyvärr stänga av... Du måste tyvärr stänga av musiken. Varför är copyright? Vi befinner oss i... vadå? I badet. I badet, va? Är rymden? Ja, ruiner! Vem har bott där? Jag var förberedd för dig, men du kom aldrig. Var det kungen som bodde där förut? Vem vet? Ser jag inte. Allt från dagen och efter då. Va? Vi håller gränsen på något sätt. Ja, för tidigare. Släng det. Ta pinnen. Det är flera stycken pinnar faktiskt. Men när han släpper pinnen, då måste ni slänga iväg den igen. Oj. Han vill också vara med. Eller hon. En vattenpump tror jag bestämt. Till bevattningen. Vad händer? Vad händer var det? Kom så där. Vad händer?